5, 4, 3, 2, 1. Kör! Höger 4 plus över krön. 40. Vänster 4 minus. Till höger 2 plus. Sten inner. Till vänster 3 plus. 80. Vänster 5 nyper något över krön. 100. Vänster 5 över lyft 80. Höger 4. 80. Höger 4. 50. Höger 4 minus till se upp. Vänster 3 plus smalt. Vänster 3 plus smalt. 100. Litet krön 100. Har ni krön 180. På nästa krön har du 120 och chikan håller vänster. 120 på krönet. Chikan håller vänster. 80. Krön 450. Där nere har du krön 120. Och vänster 3. 120 på det här krönet. Och vänster 3. 100. Håll i krön 250. Där nere har du lyft 50. Krön 80. Och chikan håll vänster. Lyft 5 har du sett. Där uppe har du chikan håll vänster. Och 150. Och krön 120 här. Sen har du kort höger 3 över krön. Se upp. Omgående hårnad vänster i vägskäret trångt. Höger 3 över krön. Omgående hårnad vänster. Det är bra. 50. Vänster 5 minus 80. Höger 5 minus över litet krön. 50. Höger 5 till vänster 3 förbi älgtorn. Vänster 3. 250. Höger 5 där nere. 80. Sen har du höger 5 minus. Nyper 4. Se upp trångt. 100. Vänster 5. 180. Vänster 5 minus. Nyper något över krön. 50. Se upp höger 1 i vägskärsmål. Höger 1 här. 80. Krön 30 och vänster 3 minus 30. Vänster 3 minus här 30. Och höger 3 plus. Höger 3 plus här 100. Vänster 5 minus nyper till höger 5 40. Vänster 4 nyper något sten ytter 40. Höger 4 plus 80. Kort vänster 5 över krön trångt till höger 4 plus nyper och vänster 3 till höger 1. Vänster 3 här till höger 1 i vägskär där nere. 60. Bra jobbat, fortsätt här nu. Krön sen höger 3, sen höger 3. 60. Vänster 3 plus 40. Vänster 4 plus öppnar lång över litet krön 150. Vänster 4 plus, där nere 60 och höger 3 minus, förbi vägskär, öppnar halvlång. Höger 3 minus här, öppnar halvlång. Och så har vi litet krön och 40 och vänster 3 minus här uppe, vänster 3 minus, 60. Höger 5 minus nyper något över krön 50 och höger 3 här, 40, krön 40. Vänster 5 minus 100. Höger 5 30 och vänster 3 plus. Vänster 3 plus där nere. Vänster 3 plus 40. Höger 4 minus 80. Och vänster 3 plus. Här kommer vänster 3 plus 40. Höger 4 50. Krön vänster 3 öppnar 30 och höger 1 30. Höger 1 i vägskär. Sten inner. Där uppe, höger 1, litet krön och vänster 3, 50,
Höger 4 minus 300. Det går. Litet krön till krön 80. Och längst ner då har du krön till vänster 3 plus smalt vid skogen där. Vänster 3 plus. Längst där nere. Vänster 3 plus smalt 80. Litet krön 180. Kort vänster 5 vid lada till vänster 1 i vägskär på krön. På krönet vänster 1. Till höger 4 minus 120. Vänster 5 80. Vänster 4 plus. Förbi älgtorn 80. Krön 200 förbi älgtorn. Håll i, håll i. För sen har du 550. Håll i här. 550 efter det här. Och där nere har du krön till höger 4 minus halvlång. Längst ner höger 4 minus halvlång 180. 180 här. Och så har du chikan, håll i vänster. Chikan, håll i vänster. 50. Den var ju spännande. Krön 80. Vänster 4 plus 80. Höger 5 minus 100. Och höger 1 i vägskär där uppe. Höger 1 i vägskär. Till krön 300. Där framme har du ett litet krön och 120. Och längst nere före huset, vänster 2, trångt. Vänster 2, trångt vid banden. 30. Höger 4 minus, nyper över krön 120. Höger 5 över krön 250. Krön 200. Ja, det är krön 200. Sen har du höger 3 plus där nere, sten inner. Höger 3 plus, sten inner, 300. Här har du 300. Så har du vänster 6 över krönet där, 120. Och sen har du höger 5 över nästa krön och 180. Höger 5, 180. Sen har du vänster 4 plus där nere, 100. Vänster 4 plus, 100. Krön 60, kort höger 3 i vägskär trångt. Höger 3 i vägskär trångt här. 80. Lada 150. Och vänster 4 plus där nere 100. Och vänster 5 minus öppnar och nyper 2 smalt. 100 här. Vänster 5 här öppnar och se upp, nyper 2 smalt. Nyper 2 smalt. Det går, det går, det går, det går. Vänster 2 här igen, vänster 2 igen. 40. Vänster 4 minus 80. Höger 2 timmerytter 40. Höger 4 vid krönsten vinner. Halvlång nyper 80. Litet krön 40 och höger 4 250. Vänster 3 nyper där nere. Vänster 3 nyper 60. Höger 4 plus halvlång, se upp, nyper 2 plus. Höger 4 här halvlång, nyper 2. 60. Vänster 3 plus över krön till höger 2. Till höger 2. 40. Höger 4 plus. Höger 4 plus till vänster 5 minus 80. Och vänster 3 plus. Där kommer vänster 3 plus. 60. Vänster 3 plus igen. Här kommer vänster 3 plus. Till höger 6, 80. Höger 3 plus där framme. Höger 3 plus. Till vänster 4 minus 80. Höger 5 minus till vänster 4. Till håll höger över krön. Se upp. Sten inner till vänster 4 minus. Håll höger, vänster 4 minus vid trädet. 180. Höger 1 i vägskär där nere vid folket. Höger 1. Och sen har du vänster 3. Vänster 3. 180. Vänster 5 minus över litet krön. Till höger 6 över krön. 50. Och vänster 5 krön till vänster 4.
krön här, vänster 4 till höger 4, 60. Vänster 4 vid krön, varning, ny på 3. Vänster 4 här öppnar och ny på 3 vid skylt. Här ny på det 3 vid skylt. Till höger 6, 50 och höger 4 med sten in i över krön, varning, ny på 2 över krön. Den här ny på 2 över nästa krön. Till vänster 5, halv lång, ny på 3 sten inner, 60 och höger 1 i vägskäl, sten inner, höger 1, 80.